33 orton, bestem den primitiva funktionen store f av x till, vi börjar med a. Vi har f av x liten är lika med e upphöjt till 0,5x. För x är lika med 0 och antar värden 10. Mm? Så har vi primitiv funktion är lika med e upphöjt till 0,5x dividerat med 0,5 och därmed c. Eller f av x är lika med, om vi förlängde med 2, så har vi 2e upphöjt till 0,5x, och därmed c. Så har vi f av 0 är lika med 10. Så har vi 2e upphöjt till 0,5x, och därmed c är lika med, ja, x är 0, där. Multiplicera med 0. Och därmed c är lika med 10. Och det här är 1. Hela den här bunten blir 1. Så det är 2 plus c är lika med 10. Så tar vi båda led med 2. Så har vi c är lika med 8. Så en primitiv funktion blir e upphöjt till 2. E upphöjt till negativ 0,5x. Och därmed 8. Okej, då tar vi B. Då säger vi f av x är lika med 3x och därmed e upphöjt till x. Så primitiv funktion är 3x upphöjt till 2, dividerat med 2 och därmed e upphöjt till x. Och villkoret är f av 0. Då tar det värdet 8. Så har vi 3 multiplicerar med 0. Upphöjt till 2 dividerar med 2. Och därmed e upphöjt till. Förlåt, jag glömde c där. E upphöjt till 0. Och därmed c är lika med 8. Den här är 0. Det här är. Den där är 0. Det här är 1. Så 1 plus c är lika med 8. Så där är vi båda led med 1. Så c är lika med 7. Så primitiv funktion blir 1,5 om ni vill skriva det. Den här blir 3 dividerat med 2, 1,5. X upphöjt till 2. Och därmed e upphöjt till x. Och därmed 7.